Ja, som ni redan sökt och förstått det är att jag älskar er tummar. Här var en del till man kan göra. Det finns så mycket att göra, va? Man kan hitta på så mycket när man har lite flyt, om man säger. Det är det som är det allra viktigaste. Så fortsättningsvis så vill jag verkligen kämpa vidare. Och mer coola grejer, alltså man blir glad. Det är liksom, detta glädjer man helt enkelt. Det är inget annat som, det är bara kul. Det är så häftigt att bara ösa på. Gör det ni också. Bara ös på, för det är så roligt med trummor. Det är så det ska vara ju. Ha det gott. Hej då.